och välkomna till min kanal. Idag ska vi göra något jättespännande. Jag har tittat på YouTube på en kvinna som heter Louise Singleton. Och hon tillverkar vaser genom att hälla epoxy inuti en ballong. Så idag blir det ett riktigt experiment. Och det jag ska göra är att jag har tagit den här ballongen, det är en ganska stor ballong som jag har blåst upp en gång. Och så ska jag försöka spraya i lite sån här. Det är en mold release agent. Alltså det är en släppspray för silikonformar som inte innehåller silikon. Som jag då ska försöka spraya in i den här ballongen. Se om det går. Och det är ju för att ballongen lättare ska släppa sen från epoxyn som jag ska ha i. Svårt att veta hur mycket man ska ha. Jag tar sådär, ska vi se. Så ska jag försöka mojsa runt det här inne. Jag köpte det där från Amazon.se och det var faktiskt ett av de bättre köpen jag har gjort. Så jag rekommenderar starkt att använda den där sprayen. För formerna behåller sin glans längre och ja, det släpper helt enkelt lättare. Oj, oj, det är svårt att veta hur mycket man ska ha. Det går ju som inte se någonting här inne heller. Jag tror jag hejde dit lite till för säkerhets skull. Hon sa på den här YouTube-filmen att det var ett av problemen hon hade haft att få ballongen att släppa sen från epoxyn. Så vi sprayar dit lite till. Så där. Nu ska jag ta och blanda till epoxyn. Och när man gör det här så måste man ha en epoxy som har väldigt hög viskositet. Alltså som är trögflytande. Får inte rinna för lätt. Ja, det går ju, men då får man hålla på en stund. Och tack och lov så hade jag ju köpt hem en massa sorter från dipon.de, alltså från Tyskland. Och då har jag en epoxy här som heter Design Flow. Så här ser burken ut. Det här är en högviskos epoxy. En 2:1. Och det är så bra med den där epoxyn för att man kan använda samma A-produkt och så sen har man olika härdare beroende på vilket sorts jobb man vill göra. Så jag ska blanda till 300 gram nu av den här epoxyn och så kommer jag tillbaka på en stund. Så där, nu har jag rört om den här epoxyn en stund och som ni ser den är ju väldigt trögflytande. Hon tipsade om i den här filmen om att man skulle ha en hyfsat mörk färg så att man ser i ballongen hur epoxyn rör sig. Och jag tänkte köra lite på det gröna stuket idag med lite glitter i. Så jag använder den här Epodex Platinum Silver. En metallic färg. Eller det här är ett pigmentpulver. Som jag tänkte blanda med en grönaktig färg. Och så vill få den lite mörk grön. Så att jag kommer att blanda grönt och svart egentligen. Så vi får testa oss fram här. Den svarta färgen tar gärna över handen så jag ska vara lite försiktig med den. Jag börjar med 3 droppar. Skaka om flaskan ordentligt innan. Den här tror jag får ge på. Oj, lite mer. Man vill ju ha en färg som inte är så transparent. Den ska var ganska opak. Ni ser. Och sen jag bara hejde dit. Vad var det? Vart det 2 eller 3 droppar svart så. Den tar lätt över handen.
Vi får i med mer grönt här. Nu så. Och det jag ska göra nu, det är att, det är tur jag har min fusklapp här. Jag noterade när jag tittade på YouTube-filmen för att komma ihåg allting. Nu ska jag hälla det här i en plastflaska. Jag tar en sån här. Som jag bara tömt och rengjort. Det är viktigt att den är helt torr. Det får ju inte vara något vatten i den. Så jag såg att 300 gram, det vart lite drygt 2,5 deciliter. Och den här rymmer 2,5 deciliter. Så vi får se om jag rymmer allt. Oj, oj, det vart ganska precis det här. Så, på med locket. Och nu kommer vi till den mest spännande delen. Den jag ska blåsa upp ballongen och försöka få den fäst där. Så där tror jag det blir bra. Då snurrar jag bara runt ballongen några varv så här. Och så ska jag försöka trä den här då, över toppen här. Sådär. Oj. Nu smitar ut lite luft. Det här gick nog bra. Så, och nu är det bara att försöka pressa ner epoxyn i ballongen. Jag tror att jag har fått ut det mesta här. Nu snurrar jag bara runt ballongen igen så det inte smiter ut någon luft. Jag vill ju att den ska behålla sin storlek. Och här kan det bli lite kladdigt, tänker jag. Ja, precis. Det blev det. Ja, men då är det bara att försöka fördela epoxyn runt om här i ballongen. Så att den liksom täcker alla områden. Och här ser ni ju varför det är bra att ha en epoxy som är lite mörk. För då ser man vilka delar av ballongen som inte har blivit täckt än. Så här är det bara att snurra runt. Man känner som också i ballongen vars epoxyn är någonstans. Och i och med att det är en trögflytande epoxy så kom det här att ta en liten stund. Så jag får trilla på här tills jag känner att det är hyfsat jämnt här inne. Och så sen sa hon att ja, man skulle lämna den och stå i 10 minuter och sen vända runt den. Men ni ska få hänga med på processen, så jag hoppas att ni är kvar ända till slutet så får vi se hur det här går. Nu har det gått en halvtimme och så här ser det ut nu. Jag känner epoxyn i botten är väldigt, väldigt varm. Men jag fortsätter att vända på den. Då ser man ju att epoxyn rinner fortfarande, så bara som utvärdering. Efter en halvtimme så rinner det fortfarande, så jag får fortsätta att snurra runt här ett tag till. Så får vi se hur länge det tar. Jag försöker låta den stå som sagt 10 minuter varje gång. Jag ska få följa med här på sidan och se hur det ser ut. Här ser ni att det rinner fortfarande. Så när det börjar stanna av lite mer då ska vi göra andra grejer.
det gått ganska exakt en timme. Och nu tror jag faktiskt att det blir sista gången jag vänder på den här. Tror jag. Vi får se. Det har gått en och en halv timme. Och nu kommer jag ställa den här på en plan yta. Så att vi får till en plan botten på den här krukan eller vasen eller vad det nu ska bli. Det ser inte ut som att den rör sig så mycket mer. Så att nu ska den här få stå här då till ja, alltså minst ett dygn. Det kommer ju att vara jättetunt så att minst ett dygn ska den få stå här då. Så nu har den här härdat då lite mer drygt ett dygn och då börjar pillergörat. Och det här var betydligt svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Det slutade i alla fall med att den bästa verktyget som jag hade till det här, det var en liten skalpell. Och det var, ja, nej, det var bara jättesvårt. Det var, ni ser, en massa små bitar blev det och svårt var det. Här har jag byggt en specialkonstruktion för att märka ut vars vi ska kapa av den här ballongen. Så jag märker med pennan då en linje runt hela ballongen. Det här momentet var också väldigt spännande och här fick vi faktiskt vara två stycken och hjälpas åt. Så jag försökte hålla fast medan min sambo då kapade. Och här tror jag man ska ha en annan sorts kaputrustning. Det blev faktiskt några små sprickor när vi kapade. En dremel med en diamantskiva tror jag skulle funka bättre. Så jag gick in och så klippte jag bort resten med en sax då för att få bort det här locket. Och här ser ni ju också så otroligt tunt materialet är. Och bara man trycker lite för hårt så vart det en liten grop. Så att man fick vara superförsiktig. Men bara med hjälp av lite handkraft här så kunde man trycka ut de här groparna med fingrarna. Så det var inga problem att rätta till det. Här kommer ni även att få se en närbild av hur den såg ut då när jag var klar. Och som ni ser så var det någon liten spricka här och där och kanterna var otroligt vassa. Men den står stadigt och stabilt så att ja, det är bara att fortsätta. I nästa steg så tog jag lite maskeringstejp och försökte då laga de här små sprickorna. Det var inget problem. Jag fäste maskeringstejpen då på insidan av skålen och så ja, såg jag till att det inte stack upp några delar av tejpen. Det blev två ställen som jag lagade. Så det här gick jättebra. Inga problem ifall det blir små sprickor. Sen var det bara att börja rengöra skålen. Och det gjorde jag med hjälp av en duk som jag hade sprayat alkohol på. Så att det skulle vara helt ren. Inget damm och bås. Det måste vara rent omkring där man ska jobba. Så inte någon damm. Sen hade jag hittat den här lämpliga basen. Den hade som en bra storlek. Och så försökte jag klä in den så inte jag skulle kladda ner den med någon epoxy. Och så sen ställde jag bara den här upp och ner ovanpå. Jaha, hörni, nu är det dags för det mest spännande ögonblicket. Eller spännande. Egentligen det roligaste. Jag tror det mest spännande vi har gjort hittills, det var ju när vi skulle såga och få bort ballongen. För det var ju lite kämpigt. Nu har jag förberett här med min specialbyggnadsställning och så har jag ställt under en sån här form som ska fånga upp då epoxyn som kommer att rinna ner. Och jag har blandat till, får se nu hur mycket var det, 150 plus 75 gram av den här Lumina Cast nummer 7 Design Flow, alltså den här epoxyn som har väldigt hög viskositet. Så 225 gram totalt. Vi får se hur långt det räcker. Och jag har mixat till lite olika färger. Här har jag gjort en guldig färg. Med hjälp av Epodex Yellow Gold. Den. Och så har jag hittat i fyra droppar av den gula drop-in färgen också. Och så har jag mixat till den här fantastiska blå purpur grön metallic färgen. Jag vet inte vad vi ska kalla den, men den här tror jag kommer att bli jättefin på. Och här har jag använt Dipons effektpulver. Den här heter Bora Bora Ocean Camelon Pearl. Jättehäftig effekt från den.
Och så har jag hällt i 4 droppar av Epodex drop-in-färg, den gröna. Också för att få den lite mer opak. Sen har jag blandat till lite vit av det Epodex vita pigmentpasta, den. Och så även lite svart från Epodex svarta pigmentpasta. Och så har jag då kvar lite klar epoxy som vi ska börja med att hälla på. Men det här blandade jag till för exakt 11 minuter sedan. Och jag tänkte vi ska vänta 10 minuter till så att epoxyn verkligen får tjockna på sig innan vi börjar hälla. Så vi fortsätter strax. Så där ja, nu har det faktiskt gått 25 minuter sedan jag blandade till färgen. Och jag tänkte bara för skojs skull ska jag kolla hur många grader epoxyn är nu. Jag vill ju lära mig om de här nya sorterna som jag har köpt hem, hur de fungerar. Och jag ser nu i den här vita burken är epoxyn nu uppe i 31 grader. Det blir bra. Den här epoxyn som har lite högre viskositet, den kan man inte lämna lika länge som epoxysorter som har lägre viskositet. Annars blir de jättetjocka. Sådär, nu kör vi igång. Ska vi se hur det här går. Så här ser den ut nu i alla fall. Ja, den är fortfarande ganska rinnig. Kanske att kunna vänta ännu längre, men det är första gången vi gör det här så att jag tänker ni får vara med mig på resan och så får vi se hur det här går. Så jag ska börja då med den här klara epoxyn. Det var som att det hade blivit en liten hinna på den. Konstigt, det har jag aldrig sett för. Ja, vi börjar hälla här så får vi se. Vi närmar oss slutskedet med den här ballongkrukan. Nu ska vi... Jag har ju lagt på ett lager klar epoxy på utsidan som har fått härda i natt. Nu är det egentligen bara det sista här på insidan kvar. Och som ni ser så är det som en bula i mitten. Det är för att epoxyn droppade ner och så vart det ju... Ja, det blev som en upphöjnad där i mitten. Så det kommer att bli svårt att ställa dit en kruka utan att det blir... Krukan kommer att stå och vicka. Jag vill ju att det ska vara plant i botten. Så här har jag förberett en massa
ja, gamla projekt som jag har krossat och gjort till små bitar som jag tänkte jag ska fylla ut med så här på sidan om. Och jag ska lägga då ett lager med svart epoxy på här inne. Så jag tänkte att jag ska börja nu med att lägga i lite svart epoxy och rulla runt så att vi får det blankt och fint även på insidan. Och så fyller vi på med lite sådana här små bitar för att spara epoxy så att det blir alldeles jämnt och fint i botten också. Så vi kör! Då ska ni få se slutresultatet. Vi kan ju börja med den här brickan. Eller det blev en, vad ska man kalla den, en liten skål. Av det som hade runnit ner. Jag älskar färgerna som blev på den. Jag har satt små fötter på den här. Så blev den. Och så kan vi kolla på hatten på ballongen som jag också gjorde en liten skål av. Visst blev den rolig? Jag tyckte den är jättesöt. Så jag har fyllt den med en liten annan färg här i. Den var ju så jättetunn den här. Så jag försökte förstärka upp den med lite mer epoxy. Jag har även lagt ett tillager med klar på utsidan. Och här ser ni de här små halvmånarna som jag limmar fast. Och här ser man ju att det har varit en ballong. Jag tyckte den här varit jättesöt. Lite speciell form. Men det får vara så. Och sist men inte minst då. Här har vi krukan. Vad tycker ni? Till och med insidan var riktigt fin. Jag gillar kanterna på den. Jag låter de här dropparna sitta kvar, tänker jag. Vi ska se vart det var jag hade lagat den. Nu ser man det knappt. Jo, här. Här ser man en liten. Så lagningen blev ju bra. Så. Nej, men det här är helt klart någonting jag ska prova på igen. Det var ett riktigt kul projekt. Och den här är ganska tung så att den står ju stadigt. Men jag ska ändå sätta på den lite fötter. Mm. Tack för den här gången.